välkomna till årets kock 2015. Det är final och finalisterna har stått redo sedan tidigt i morse. Här så har vi allt kött på display. Det är kyckling, gris och nöt. Så att det är ett urval av de bästa köttproducenterna i Sverige helt enkelt som de har bjudit in. Och så har vi råvarorna exponerade så att alla besökare kan komma och kolla vad det är för någonting och klämma känna lukta och även träffa oss som har producerat det och ställa frågor om ja, vår produktion och vad vi gör helt enkelt. Det känns väldigt som att det är väldigt förväntansfull stämning här. Folk är nyfikna på vad som händer och ja, men frågvisa. Jätteroligt. Först ut Fredrik Eriksson, årets kock 1987. Hans kungliga höghet, prins Carl Philip. Jag har kommit hit idag för att titta på min son Thomas Sjögren som då är med i finalen här idag. Så vi har åkt ifrån Umeå hit och... Nu står vi i Arlas mjölkbar där vi har mjölkdrinkar som är framtagna, där recepten är framtagna av finalisterna, smaksatta av dem. Och genom att välja en eller flera favoriter så supportar man sin favorit. Jag måste säga att det är så poppis med mjölkdrinkar så jag tror jag ska öppna en egen enhet med att bara sälja mjölkdrinkar. Det går hur bra som helst. Electrolux har ju varit med många år på årets kock och vi gör ju det här för att vi vill vara en del av svensk gastronomis utveckling. Och vi har ju dels tävlingsköken här borta på tävlingsområdet och sen så har vi då det här Chef's Table med Gustav Trädgård som vi kör detta året. Vi är här för att presentera Mariestads ofiltrerad export, ett nytt öl som kommer att presenteras på marknaden i april månad. Passar alldeles utmärkt här på årets kock som ska handla om lokala kraftfulla smaker. Vinnaren av Gastronomiska akademins medalj i guld, Thomas Sjögren!